Tjena, mitt namn var Linus Höglund och jag hade tänkt att börja spela in en Let's Play på Minecraft, som ni ser här. Jag startar väl en ny värld här då. Döper den till YouTube. Så. Och en P-smileys i slutet där. More world options. Jag kör med general instructions på här då. Så att, ja, och sidan struntar vi. Låter bli någon random. Sen, vi kör på survival. Och create new world. Vi får se, hoppas det blir någon bra värld. Ingen snövärld. Och ja, precis en sån värld jag vill ha. Typ, kan man säga. Åh, en grid. En gris. Ja, men jag ska börja hacka ner lite trä här då. Hacka, hacka, hacka trä. Hacka, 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 hacka trä. ja. Och jag kan även säga att jag har en annan kanal som jag har tillsammans med tre andra. Som heter Svenska Gamers. Länk till den finns i beskrivningen nedan. Och där kan jag säga, stanna gris. Där kan jag även berätta att där så har jag min egna Let's Play där. Och så även håller jag i multiplayer och online då. Så att jag har tre stycken Minecraft-serier som jag har. Så att ja, det blir en hel del video som ni checkar in där. Och subscribe gärna där också. Och gärna subscribe på denna kanalen. Får vi se. Hoppas att det går bra här också. Har vi lite trä. Jag kan börja med en träpickaxe. Så där kan vara där. Hacka, hacka, hacka sten. Hacka, hacka, hacka sten. Jag blir ganska uttråkad när man bara hackar med träpicken och så här, inte göra någonting. Ja, det är svårt att förklara. Jag är ganska dryg. Hoppas inte det stör. Det är ganska drygt så här i början också. Jag tar lite till. Vad ska man prata om när man gör det här, tror? Ja, det vet inte jag. Hopp, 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 hopp. Så, nu ska jag göra lite mer stenverktyg här. Stenyxa. Börjar vi med, så kan vi hacka lite trä då. Så, och för er som inte visste det så spelar jag med 90 GB texture pack. Så att ja, jag spelar med 90 GB texture pack som sagt. Ja. Jag tror att i fortsättningen så kommer jag jag tror att jag kommer kalla mig för mitt gamingnamn då, som är Assas. För det är vad jag brukar göra i alla fall. Men, ja, det är inte så viktigt egentligen, tycker jag. Men jag kommer nog kalla mig för mitt gamingnamn, eller spelnamn. Nu babblar man ganska mycket om onödiga saker, men... Ja, som jag brukar säga, är ingenting vettigt. Ska ett svärd så jag kan döda de här grisarna. Jag ska även göra en stenpickaxe. Kasta bort den. Hopp. Fick jag inte det. Så ska jag göra lite mer pinnar. Och göra en... Går jag så? Spade av sten. Sen ska jag även behöva hitta facklor så jag kan göra
Något annat. Göra kol. Nej. Kol behöver jag hitta så jag kan göra facklor. Så heter det. Ja. Ska se en bra ställe att bygga mitt hus. Kan hugga ner ett par trä till. Lite långtråkigt så det börjar, men det är alltid. Jag kan ta detta också, sen slutar vi. Så jag ska bara leta upp och så på biom. Det är en ful, läskig, äcklig trollskog. Säger vi vad det heter nu. Nu heter det. Men vad bra, för här hittar vi också grisar. Och jäklar, här var det mycket. Hoppar jag över det för? Ja, men Det dödar vi. Stanna. Det är en uppdatering som jag både gillar och hatar att de lagt till. Att man måste, eller att de får sig dampryck och springer runt. Men, ja. Och sen så kommer jag även starta en grisfarm, för jag gillar att para grisar och få bebisgrisar. Det är kul det. Om ni kollar in på Svenska Gamers kanal, så där jag kör multiplayer, så ser ni nog en hel del när jag parar grisar och leker med dem. Hej, nu, men just nu så gillar jag bara att döda dem. Men det är för att jag vill ha mat. Men jag ska börja bygga mitt hus här nu. Efter att jag dödat denna. Så, men frågan är då, vart ska jag bygga det? Hur stort ska det vara? Men jag tror nog jag kommer börja med något litet. I och med att det är bara början. Jag kommer ju utökat också. Så. Men just nu vet jag inte så mycket att prata om egentligen. Jag hoppar upp här. Ska nog upp på ett trä så jag kan se vart det finns något bra ställe att bygga på. Där är det mer swamp biome. Aj, spring. Nej. Jag måste äta. Aj. Jag ska bara bygga något sådant litet skydd här någonstans mitt ute i skogen här. Det blir nog bra det. För jag vill gärna ha utsikt över vattnet eller något sånt där liknande. Ja, jo, jag kan ha en utkiksplats över den poolen där. Ja, det tror jag nog. Nej. Hugger ner ett par träd här och så bygger jag huset här ändå. Jag behöver bara få bort lite plats här. Så att jag måste hugga ner med träden. Så där, sen här har vi ett träd till. Hugger vi ner det. Ut här. Hugger vi ner detta träd. Och jag kanske kommer göra en del videos på MV3 också på den här kanalen. De flesta MV3-videorna kommer jag göra på min andra kanal, Svenska Gamers. Som jag har pratat väldigt mycket om i denna videon. Och jag vill inte ha det trädet där. Jag kan inte bygga där det blir för lite plats. Eller... nu blir jag väldigt fundersam här. När jag sitter och äter ärtet kött. Fast det var griskött som inte stekt, men det är nästan samma sak. Här fanns det en bättre plats. Ska jag ha lite havsutsikt. Här ska jag nog bygga. Och nu är det så att jag ska bygga här. Nu tänker jag att ändra mig som jag gjorde där borta.
Eller ångra mig heter det, men han har ett stort träd där också, men det gör ingenting. Det är skit. Nej! Det skiter jag i, det stort träd där nu. Behöver inga, jag har det. Pinnar. Så. Börjar vi hacka ner, för jag känner att det börjar bli natt. Snart i alla fall. Solen är ingen aning om vart den är. Vart är solen, tror. Den är på väg ner. Som jag trodde. Hackar vi ner de här träden fort som in i. Damn. Så det här trädet kan vi också ta ner. Och hoppas jag har huggit ner det här bakom. Ja. Oj, nu börjar det bli natt. Jag gör plankor av dem. Så. Kan börja här. Bort med gräset. Okej, nu börjar det bli mörkt. Bort med den. Så är massa löv i vägen också, det är ju kul. Men vi hackar vidare. Här hade jag missat trä. Ska se, dra på brightnessen till full. Så vi ser lite mer. Här huset blev inte så litet egentligen som jag trodde att det skulle bli. Kan bygga så här nu. Det blir mörkt. Oj, fel. Jag har ingen ull heller. Måste ha ull. Jag måste få bort alla löven här. Sådär. Aj, missade jag där. Aj, varför säger jag så? Varför säger jag aj? Vad gjorde jag så för? Jag får ligga där nere. Tar vi och gör dem till plankor också. Oj, satt jag fel hela tiden. Aj. Okej, nu behöver jag facklor. Jag behöver sätta ut workbenchen här. Och sen gör jag en ugn. Så där sätter vi ut ugnen där. Kan grilla lite trä. För vi använder lite ljus. Skulle kunna gräva ner en liten bit här. Fast inte så. Ja, ska jag gräva ner åt det här hållet. Så. Tänker vi ta bort. Här kan jag fixa en liten mine så jag kan få lite grejer. Bland annat lite sten så jag kan göra lite mer grejer. Och nu ska jag använda min fuskkol till att göra facklor. Som jag behöver trä till. Sådär. Så där. Har lite facklor. Kan sätta ut här inne också. Ska de ha där så. Du ska vara där. Och där. Så. Kan jag hacka lite stenar under tiden. Jag vet inte så mycket att prata om egentligen. I alla fall inte så här början på en let's play.
Det är lite... Har jag ens monster på att göra? Ja, i alla fall inte så här i början då. Är det lite så här hjärnsläpp man får. Tänka på bara världen nya, gör vad som behövs. Det är det man tänker på typ och man irrar runt som en gammal höna och... Ja, det är en massa sånt. Jag gör det i alla fall. Här hittar vi järn. Ja. Men hacka järnet då. Så. Gravel kan jag inte sätta det. Ta en sten så. Hackar vi ner lite mer. Vi sätter en fackla här också. Hacka, hacka sten, hacka, hacka sten, hacka, hacka sten. Okej, det var inget kul. Kan smälta mitt järn också. Sen så ska jag se ifall jag kan slippa natten. En räcker ju egentligen, så kan jag fackla resten. Ja. Så skulle jag kunna göra en dörr. Gör vi så gör vi en dörr. Och dörren ska jag sätta... Ska se en... Oj, det är så fel. Ah! Fail. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så det blir 1, 2, 3, 4 här. Så. 1, 2, 3, 4, ja. Så. En zombie. En planta. Död. Ah, du dödar inte mig. Ah. Ah, XP. Jag skulle kunna göra en till ugn. Sätter den där. Och i den skulle jag kunna smälta min mat. Som jag inte har kol till. Iron där. Kan jag göra lite mer fake kol. Bara för att jag inte hittar någon. Ah, oh, sugar canes. Oj, ah. Nej. Åh, en penis. Finarna. Han ser mig inte. Ska jag döda honom, tror jag. Nej, han har sett mig. Hör inte alls. Du ska fan inte explodera. Nej, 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 nej. Här, du dog. Äger dig. Varför en träbit där, eller? Ja, jag fick den. Så kan vi använda lite mer sån här kol till att smälta här. Och där har vi en sån över. Ska smälta mitt kött här. Och nu kan jag sluta göra fake kol. För jag behöver inget mer. Ja, nu kan jag fortsätta minera ett tag. Aj. Hade hunnit med lite mer ifall jag inte hade drygat mig i början. Då jag kanske hittar fån, men det är skitsamma. Men får måste jag hitta i nästa del åtminstone. För den här delen börjar dra sig mot sitt slut, kan jag säga. Så att jag ska nog avsluta här faktiskt. Skulle kunna göra en kista och lägga lite skit i också under tiden. Men... Ja, jag kommer nog avsluta här. Så att tack för att ni har kollat. Gilla och prenumerera. Gör vad ni vill egentligen. Och ja. Gör som ni vill egentligen. Men jag skulle bli jävligt tacksam om jag fick åtminstone ett par subscribers innan nästa video då. Så att.
ja. Gilla, prenumerera, kommentera vad ni tycker om den här Let's Playen. Ja, så ses vi i nästa avsnitt. Så hej då.